God dag. Hej. God dag, välkommen en glädje. Hej. Hej Stian. Hej. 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 Jag tänkte du kan sitta här så kan jag sitta och en så liten. Jag tänkte så här, det här var ju saunan, the sauna floor. Ja. Jag tänkte det var för Saulis skull att vi ses i en bastu. Hej. Ja, men det är ju inte så, det är väldigt varmt i alla rum med nine då. Bara nionde. Ja, men alltså jag började att vara här där. Så det då vi andra liksom strös runt. Vi brukar skoja om folk och försvar. Henrik har varit på folk och försvar i så då drog jag här lite grann också, men nu är ju Norge här med fem statsråder. Ja, vi är här med fyra va. Welcome, good to see you. Thank you. Good to see you too. Hej. Good to see you. Hej, Henrik andra. It's okay. Yeah, it's okay. You're okay. Okay. And then you can even take a picture when you sit down. And then when you need to be alone. And then... Thank you. Thank you. Okay, also... First of all, I think... The most important. Meaning that you also have a special responsibility. Oh, sorry, you help yourself.